Ja, men god kväll på er. Mycket varmt välkomna ska ni känna er hit till Östergötland. Linköping mot Leksand. Det är bara en poäng som skiljer. Och båda lagen rejält revanschugna efter rejäla smällar senast. Ja, men då kör vi. I Saab Arena, det är Linköping mot Leksand. Det är två topplag som ska försöka studsa tillbaka ifrån tunga förlusterna senast. Passningen snett inåt bakåt, men Verino backcheckade. Östman, Max Verino, touch förbi Verino i mål! Det är en klassprestation och det är 1-0 för Leksand, drygt 5 minuter in i matchen. Blues. Bistet. Och så studsar den rätt för Rivik! 2-0 Leksand! Som man uppfattar den situationen. Och då är det 2 mål av gästerna. På lite drygt 7 minuter här i Östergötland. Ralsing i mål! Det är 3-0 Leksand! Är det Lang där framme som styr in 3-0 pucken? Och Linköping som släppte in 7 mål senast mot Skellefteå har släppt in 3. Elias touchar in till Martin Karlsson. Den chansen dök upp från ingenstans. Ja, det är bra gjort. Marcus Ljung får lite utrymme. Spelar in Ljung i mål! Linköping in i matchen. Marcus Ljung. Kanske bäst LHC spelare i den här matchen. Får reducera med 1.09 kvar av mittakten. Nu ska Fantenberg. Fantenberg elegant förbi Fantenberg! Larsson med en ganska enkel räddning, men vad bra gjort det var av Oskar Fantenberg. Linköpings lagkapten. Lukas Elvenäs släpper till Anton Johansson. Försöker bara slå bort pucken och det var ingen dum tanke. Uttagen målvakt för Linköping. Som satsar allt på ett kort här nu i slutet. Och så prickar man det tomma målet. Och Leksand kommer vinna den här matchen över hela rinken. Och visst är det väl Lang som är tvåmålsskytt. Fantenberg. Pirati! Ja, det kom det! Han reducerar SHLs poängkung. Och det är 2 mål som skiljer. 2.24 återstår av den tredje perioden. Peter Selarik för att sätta 5-2 för Leksand. Och då är det nästan som det återigen då kommer ett sånt där jubel från leksingarna som att det är klart. Och där är matchen slut. Leksand vinner med 5-2 i detta toppmöte med Linköping.